Och Flemingsberg, nummer 33, Filip Norberg ut, 2 minuter för tur.
14, per far finire in ordine. Se ne è andato in micro. Giuro con colpo, assist e con il motivo, sai che va. Sì, quello che. Yeah.
Hoppas att ni gillar den här jorden. Vi har Ladies and gentlemen, och nummer 93 i Nynäshamn, 5 minuter för korschecking och det är 11.17. Thank you.
Yo! Billy, let's go! Assisterad utav nummer 15, Jan Gaspar, och nummer 13, Benjamin Ahlstedt. Tid 15. Flemingsberg som är mot 26, Linus Eriksson ut 2 minuter för hållning, 10.37.
Vad är match till? Botten i sista perioden, Flemingsberg 10, Nynäshamn 11. Totalt i matchen, Flemingsberg 33, Nynäshamn 26. Vi tackar Nynäshamn för en väl genomförd match.